Yeah!
Matteo, don't come down. Keep up. Matteo, keep up. Don't come down. Tengo esto puesto,
Fokus! Bort med bror! Taggad, vi är två mot en. Bra! Hej, dobbarna! Bra! Och sen tar han ner den, då slutar vi spela. Det är det. Det här var ingenting. Alltså det var det enda jag ville. Ja, vi har alltid sett en mål. Eller du såg. Du menar inte på det, de säger mål. Vad säger man mot Sundby? Vi hade en förra match. Det är därför man liksom... Dra Luka! Dra Luka!
Come on!
Landi, do që qenë me ujë, do ku ka gjithë. O, qire, kam da. Ku janë ato? Kurin se në të gjithë kapitë, mëna. Te kurin se sasë, e të nësë. Suhant, në të gjithë e bërë. Камера, привет! Как дела? Как дела? Как дела?